Så har det blivit dags för gymnasievalet nu, ja? Ja. Ja, Carl Gustav ska ju läsa juridik sen, så det blir ju ekonomiprogrammet för honom. Ja, nej, Desiree, hon ska bli läkare. Ja, men precis som pappa. Nej, Alice, hon är så himla målmedveten. Riktig karriärist. Så hon ska gå ett yrkesprogram. Mm. Ja, sen kanske hon blir läkare eller jurist.